Just nu bygger vi om och till för tingsrätten. Här ska det bli plats för den ökande mängden mål de ska hantera. I den del som vetter mot Malmöleden skapas också en mindre platsbildning, nästan som ett mindre torg. Där finns det plats för en butik eller varför inte en liten salladsbar. Ett annat sorts mål helt enkelt. Det fina tillskottet med nya knutpunkten har blivit en succé. Nu är det snart dags för nästa steg med bland annat en helt ny entré och ett nytt intryck till den här viktiga samlingsplatsen. Men det är inte bara den utvändiga ytan som blir ny, utan här skapas också nya kontorsytor och ett helt nytt restaurangkoncept. Varsågod, en gåva till hela Helsingborg. Om ett år har vi möjlighet att byggstarta Prismat, ett fantastiskt smycke på Front Row i Oceanhamnen. Tankarna går till diamanter, isberg och juveler. Det gnistrar i alla fall oavsett vad vi kallar den. Närmare vattnet, staden och framtidens spännande koncept kan du inte komma. Här passar det att sitta både som stort enskilt bolag men också i mindre enheter. Kanske kan vi skapa nya kluster mellan tillväxtbolag som här kan utveckla Prismat till ett helt smyckeskrin.